Nu konkret så kom ju den kampen också nu att föras mot ett litet parti som heter Nyans. Som du... Jag är väldigt liten utsträckning, så lite. Ja, det är ett väldigt litet parti, än så länge. Ja. Och det är ju då det här nya muslimska partiet med partiledaren Mikael Yüksel. Mm. Och du skriver ju då, när han hade sagt att han, någon hade frågat om vad gör han i Sverige. Mm. Och då skrev du på en tweet här på Twitter, jag citerar, citat. Sverige är ett land byggt på kristna värderingar och upplysningsideal. Mm. Därför är Sverige ett av världens mest trygga och välfungerande länder. Detta vill islamisten Mikael Yüksel rasera. Frågan vad han gör här är således relevant. Mm. Slutcitat. Varför skrev du det här? Jag har ju väldigt svårt för det här. Alltså, i det här fallet pratar vi med en människa. Jag tror han kom till Sverige som tonåring. Mm. Och kom från Turkiet. Men ja, inte helt. Jag tror det. Ja. Och jag kan inte riktigt förstå... Alltså, det är helt uppenbarligen, om man följer hans sätt att argumentera vad han skriver så är det uppenbart att han inte riktigt uppskattar allt som finns i vårt land. Nej. Och det är helt uppenbart att han vill förändra Sverige i en annan riktning. Mm. Och det kan inte jag förstå. Han har ju ett eget land. Mm. Alltså, det styrs ju av en islamist, Erdogan. Mm. Varför bor han inte där, i ett land där han kan ge utlopp för sina... Det jag anser vara vanföreställningar och islamistiska åsikter. Mm. Varför ska han till vårt land och driva, försöka ytterligare försämra vårt land och driva det i en helt annan riktning? Jag förstår inte. Nej. Så att, det är klart att frågan är relevant. Vad gör han här? Han, om man inte trivs här, åk hem. Mm. Och det säger ju all välmening, ja, både för hans skull och för vår skull. Och nu blev väl då han aktuellare för att han tyckte att vi ska förbjuda koranbränningar. Myndigheten för samhällsskydd och beredskap har beställt rapport som är skriven av en grupp nazister och islamofober som skriver falska rapport, och de kallar sig experter, och vad heter den? De kallar den terroristforskare och terroristexperter som skriver falska argumentlösa dokument till myndigheterna, och myndigheterna vill inte använda de här dokumenten och tillämpa den mot sina medborgare. Och detta är oacceptabelt. Detta är oacceptabelt. Detta är oacceptabelt. Vi vill inte att man anlitar. Det är val vi gör idag. Ska vi leva med länge? Låt oss sända en tanke till alla de som nu ser till att Sverige även i övrigt fortsätter att fungera. Sen måste jag också säga att någon har gjort en fantastisk match här med Gustav Kasselstrand på i Kungadräkt. Ta tillbaka Kungsan, och så står det ju exakt, det är exakt det vi ska göra. Vi börjar med Kungsträdgården och sen tar vi tillbaka vårt land överallt. Det är fortfarande mycket som är ovisst. Men en sak är säker. Vi kommer alla att minnas den här tiden och se tillbaka på den. Vi är urkraft. Det är urkraft som kommer till folket. Vi vet att du ska bestämma mer. Ja, bestämma sånt som påverkar dig. Det är självklarhet. Genom att få vara med och bestämma i frågor som handlar om energiprisernas nivå. Men också hur vår infrastruktur ska se ut, som vägar och järnväg. Och den skola, vård och omsorg ska bedriva. Ska tandvården ingå i sjukvårdsförsäkringen? Ja, sådana frågor ska du få rösta om. Det är sånt som berör dig. Vi knapptrycker. Vi tycker att det är demokrati verkligen. Nu knakar det här. Rejält. Vad fan är det som händer?